So come on over, we can pass it. Okej. Tja, brother. Hoppas allt är fett bra med er. Idag är vi ute och driftar med vår lilla McLaren. Och det är höst faktiskt. Det är autumn season, så att jag tänker att vi ska kolla in lite vad som är nytt. Det är nyårstiden nu, så att det är väl säkert nu med nyårsskiftet som det är höstsäsong i Forza. Så vi ska kolla in vad som är nytt. Och... alltså gud, jag råkade bromsa till. Jag bara såg de här baklamporna från bilen. Alltså de är så snygga. Alltså det är så snygga bromsljus. Nej, men skitfeta. Det vi ska kolla i här är hösten. Jag vill se lite vad som händer. Snart är det vinter. 3 dagar till vinter, sish. Och så som det är. Jag har varit vinter hela tiden när jag kör det här Forza. Seasonal Roader Club. Vi har någon Bring Me konstiga julkläder. Sen så har vi någon gul mördar Moser MT900. Jag har sett den här förut, men jag kommer aldrig kunna komma ihåg att den heter Moser 900. Nej, jag tyckte jag var fel nu. Jag vill se. View our map. Har jag varit med i hösten på Forza innan? Alltså förutom i början, fattar du vad jag menar? Alltså första racet i höst, det vet man liksom. Men har jag kört höst i Forza? Kanske har gjort det, jag är inte helt säker. Jag vill se vad är höst challenges här. Autumn Forza-thon. Vi har, Viper. Det är inte så tokigt. För 100 poäng. Lite olika sådana. Så att en Viper bör köpa i så fall. Lite drifting och sånt. Och sen Forza-thon shop. Nej, vad tror du? Vad är sämna dock? Hur mycket har vi? Vi har inte pengar kvar, eller hur? Vi har 10 poäng. Vi har 10 poäng. Okej, vi hade kunnat få en Senna i alla fall. 275 poäng. Är det bättre, eller? Har du någon som är... Nej, det är bättre att köpa en sån här för riktiga pengar. Istället för att spendera sån här Forza-pengar på. Eller hur? För det är svårare att få Forza-pengar än att få typ så här 300 poäng. Eller än att få typ 2 miljoner eller vad den kostar. Jag skulle säga... Jaha, vi har redan den här. Kolla, se den här falken. Jag hade lite täckt av Facebook, men vi har den redan tydligen. Ja. Sleepy emote. Okej, så att inget jättekul där. Så att... det är typ en Viper i så fall som vi borde köpa och få lite poäng med. Det är inte jättedumt, men det jag vet är att jag vill kolla vart, vänta, jag tror vi är rätt nära vårt hus. Vi åker tillbaka, vi startar huset, eller hur? Alltså jag vet att vi har bra grejer framför oss ifall vi gör så här. Kommer ni ihåg vårt barnfinder fick på något avsnitt sen? Okej, okay. Tjena fokusen eller festan eller vad den är. Ingen annan får skillnad på. Kolla här framme. Jag tror vi har det vi behöver. Jag ska kolla, den har kommit, eller hur? Vi sa det. Ni som inte fattar någonting jag pratar om, ni kommer förstå alldeles strax. Så ni andra som vet... oh, ni vet alltså. Ni vet, det där är vårt hem. Här, The Gables. Okej. Okay. Är det så här man gör för att få tag på det, eller? Jag är inte helt säker. Okej. Okay. Alltså, det här kan bli hur bra som helst, eller så blir det hemskt. Okej? Okay? Det är liksom lite så här 50-50. Garage här. Barnfinds, kolla här. View your collection. Det kommer 3 stycken nya. Ja, där har vi det. Där har vi det. Alltså magiskt. Men det är det till garage. Hey, if you don't want it, I'll take it. I'm telling Nan she needs something small to drive down to the shops. And all the way, man skulle lätt kunna köra in den här butiken. Helt ärligt talat dock, den här bilen har typ lika mycket bagageutrymme som en BSZ. Alltså att jag är lite avis på den här, för jag tror nog lätt man får in lite mer. Shit. När vi åkte upp ensam nu i julen från Stockholm med typ så här lite julklappar man fått, typ så här väska, någon whisky jag hade i baksätet. Alltså på riktigt, det var inte så här, det var inte liksom mycket grejer, right? Bilen var fullpackad, legit. Bilen var fullpackad. Alltså det var knappt så jag kunde stänga bagageluckan. Och jag bara, vad hade jag ens? Typ ett paket från min brorsa. Jag hade en skokartong jag fick från Regina, jag fick på nya skor av henne. Jag hade min träning, eller min så här duffelbag-väska som jag hade full med kläder. Och en påse från Hugo Boss. Hur stor kan den vara? Typ så här kanske. Alltså inte en vanlig shoppingpåse liksom. En sån här papper... Det var typ allt alltså. Jo, sen hade jag en dunk spolarvätska också. För man ligger nu, alltså jag visste inte om den, men nu på vintern. Alltså hela tiden. Alltså frutan blir ju skitsmutsig. Sen speciellt också BSZ, jag kan inte köra jättesnabbt nu på vintern liksom. Så jag blir alltid omkörd av bilar på motorvägen. Alla de jäkla fyrhjulsdrift Audis. Jävlar vad sjuka jag är på dem. Alltså jag köpte inte så. Men alla så här fyrhjulsdrift Audis eller så här stora XC60, de kör ju om mig. Får jag deras, vet du det, smuts på rutan också. Eller får man köra i Stockholmstrafik, då kan man inte göra så mycket åt det. Var tittar vi vår grej? Så jag har fyllt på den här dunken, men jag behöver nog, jag har lite kvar dunken, så jag ska ta och fylla i det och sen slänga ut dunken.
Men jag var alltså verkligen helt fullpackad på det sättet. Alltså helt proppfull. Och sen ville jag inte ha, jag fick två jättefina whisky som min farsa också i julklapp. Och jag ville inte ha dem med bakluckan, så de hade baksätet. Men sen har en liten filt där, för att alltså, det är, min bil är mysig, okej? Okay? Det är så här, det är tonad där ute och där bak och en filt. Vad mer vill man ha i livet? Det är fett mysig. Så att, kolla lampan på det här, vet du? Så att jag menar, jag hade typ så här fullt överallt. Helt sjukt, för jag hade linnat in dem med whiskyflaskorna i filten liksom, för att inte bli skadade. Custom upgrades. Men jag hade nog kunnat få in någonting till något till i bagagesätet eller baksätet, men bakluckan var helt smockfull. Vart har vi fine YouTubes? Jag vill checka lite. Är det någon som har gjort någon sån här dum drag? Fastest. A-class monster. Pocket rocket. Ja, men den låter. Nej, jag vill ha någon stupid fun. Ja, men den låter bra. Alltså, nu kör vi. Stupid fan, det är A-klass, men den hade typ 10 på det mesta, eller hur? Visst hade den typ så här 10 på allt. Det hade den alltså, holy smokes. Då tog vi pimparna innan vi drog ut alltså. Jag vet inte vad det är för bil, vi fick den i en ladegård och vi ska köra nu. Och jag är taggad, men jag är rädd. Och jag vill inte dö, men det här kan bara sluta på ett sätt och vi alla vet hur det kan gå. Okej, nu kör vi, jag är taggad. Jag ska försöka, jag ska göra mitt bästa, okej. Det här kanske kan gå. Jag har sett en sån här bil en gång i Stockholm när jag var typ 10 år gammal. Och då satt en liten hund i baksätet som var lika stor som bil. Oh my god, va? Okej, vänta, ej. Okej, vänta. Jag vill kolla in. Kolla vad gulligt. Vi har tagit upp hela bilen. Vänta, är den här skitsnabb? Den här är ju skitsnabb, jag är ju 100 nu. Nej, men det här går ju att köra då. Det här är ju lätt utan. Okej, jag snackar nog lite för det. Så precis säger, den här går ju lätt att köra utan problem. Och sen så skulle jag svänga. Jag siktade på svängen bakom. Helt seriöst. Men jag tror att det fanns en till kurva här vi kunde ta. Holy crap! Alltså är det här snabbaste bilen kört i spelet? Eller är det bara att den känns så snabb? Nej! Det här var inte bra. Nej, vänta. Det är på riktigt. Det här är ju skitsnabb. Nej. Vänta. Kolla. Parkera här. Okej. Ge mig en sekund. Jag ska bara... Kolla här. Vår McLaren är start och avsnittet. Jag har gett en full gas när vi kört. Den är inte så här snabb. Den här är skitsnabb. Den här är skitsnabb ju. Vad är det här för litet? Jag kan inte svänga den. Nej. Den går inte att svänga alltså. Varför går det inte att svänga? Det borde ju gå att tänka. Eller för att den är för konstig vikt och skit. Och däcken sitter så konstigt eller vadå? Hur kan den här finnas i verkligheten? Och tack gode gud att. Nej, eller för sig. Alltså vi, ändå när jag varit i Stockholm så har jag sett sån här buss. Eller vad heter det? De här små. Det är typ små tuk-tuk som åker ut med sådana stora skyltar på toppen. Ändå sätter rätt många sådana, så de är ändå typ lite samma klass alltså. Jäklar! Den här är nice, hörni. Den här är riktigt nice. Den här gillar jag. Men vad gör man med den nu? Vad? Vi kan inte racea med den, känner jag. Vi kan inte svänga med den. Men vi åker framåt, rakt fram, snabbt. Alltså riktigt snabbt. Nej, alltså den är ju grymt snabb. På riktigt, alltså den är på riktigt snabb. Men jag försöker räta upp den nu alltså. Det här är. Det är typ så här jag kör BRZ i verkligheten med mina gamla vinterdäck alltså. Jag är glad för mina hackapalicka. Eller hackapalicka eller vad. Alltså jag försöker räta upp den mina vänner. Jag försöker verkligen göra mitt bästa. Det här är varför jag inte kör så snabbt på E4. Han hade inte slutat bra. Oh my lord, nej, vad händer? Drifting guden. Oh, nej, just det, då kanske jag är fel håll i rondellen. Oh my lord. Nej, vad är det här för bil? Kan vi skill point earn? Alltså, kan vi pimpa den här? Ja, oh. Men vi kör en sån. Det är bara att langa på alltså. Det här bilen, det är bara max här. Alltså. Den bilen är bäst som bilspel. Vi kommer inte köra någon bil till någonsin igen. Så att jag menar. jag får riktigt försöka köra normalt. Jag skojar inte, det är så sjuka. Det är lite sorgligt. Men det är sant alltså. Vi har 1,5 miljoner, så vi har ändå bra med pengar. Och sen ska vi få typ 300 000 nu. Eller, ja, 15 000, men ni fattar. Vi fick bra grejer. Och så, oj, vi kunde fått en BRZ där, men vi fick en Volvo. Hallå, den är inte så tokig, en V60. Kanske borde köpa en fet Volvo nästa avsnitt. Det är en dum idé, alltså. Det är sant att ta grejer till. En skön typ 240 eller något, alltså. Jag undrar, för att hade jag kunnat säga typ vad som? Hade jag kunnat säga typ såhär, men 233? Ni bara, 233 är en riktig klassiker, ja, men den har hört talas om, så finns det inte ens.
Nej, men så här, alltså jag tänkte på så här Volvo 1312. Har ni känner till den eller? Den är fet. Micke Pettersson. Och Micke Pettersson som man har känt till, men han körde mycket sånt, och han och Roggie Svensson, han är också en riktig legendar inom. Wow, vad fick en här i skolan, en Twerk Stallion. Fult namn. Det var cool. Och Roggie Svensson alltså, de körde ju mycket go-kart med ankor som drog bilarna alltså back in the days. Så att de känner inte till dem, då är det inga riktiga bilfantaster alltså. Då är det bara att gå och lägga sig. Hur mycket pengar har vi fått? Typ en, vi har snart 2 miljoner. Jag ska ta och snurra klart de här då. Ej, kolla, jag fick en green top hat. Och sen så borde vi, eller vi kan skippa dem så här, kan jag mer bara inte köra utan det. Ja, det gick mycket. Åh nej, vi kunde fått en. Oj, fick en. Jag fick en Vanquish. Inte att jag tror att den är värd så mycket, men ändå nice. Kom igen. T-shirt, alltså de har förstört det här lyckohjulet lite med alla kläder, för att vara helt ärlig. Det är så mycket tråkiga kläder man får nu för tiden. Vad mer kan vi få? En horn, hur många spins har kvar? 2 spins kvar. För man får så mycket tråkiga och konstiga grejer, det är så mycket såhär spam-saker. Alltså visst, det får man få en tråkig ful bil typ såhär 10 000, då får man ändå något. Men såhär, rare leopard skirt. Alltså inte ens, alltså nej. Nej, vem har på sig leopardkläder? 2018? Förlåt ifall ni har det hemma, men nej, men på riktigt, det är såhär, de har bara förstört skiten. Message center, vi kollar vad har vi här då. Gift, super wheelspin och clothing och VIP super wheelspins. Okej, okay, och business payout, har vi lite pengar. Vi tar 2 super wheelspins då, okej? Okay? Nu hoppas vi på bra grejer. Vi har 1,8, vi har väl lite mer pengar, så kom igen. Eller någon fet bil. Åh! Okej! Åh nej! Den här var bra! Den här var grym! Vi fick en fet Bentley Continental, Halo-themesången och sen en schysst Mustang. Den var bra, den var bra. Clean skills boost dessutom, vi kör till det. Det här, nu snackar vi. För alltså Halo themesång, det är ju någonting nice man vill ha. Det är inte någon sån här skräptuta som typ Hyperdrive Disengage och Leopard Peacoat och 5000. Oh my lord, det där är det sämsta snurret vi någonsin har med. Jag blev typ upprörd av det här snurret. Det här var sämst. Men jag fick en till, sista chansen. Nej, okej, jag skojar bara, jag gick inte att snurra. Jaha, vi hade någon cash i den här. Jag är verkligen ärlig när jag får säga att jag försöker köra det. Alltså jag på riktigt gör mitt bästa. Den är inte. Yay, tack för. Han offrar sig. Han offrar sig, vilken legend. Jäkla Kurt alltså. Man kan lita på Kurt. När man har liksom 2 svåraste i livet, då vet man att Kurt kan komma och knuffa en till rätta alltså. Bokstavligt talat. Det är tough love med Kurt. Tough love med Kurt alltså. Men man uppskattar honom. Man uppskattar honom som aldrig förr. Holy shit, den här bilen går typ nästan 300. Fatta att åka i nästan 300 med den här. Min BRZ går inte ens så här snabbt. Inte ens min Alfa. Men den här lilla skiten, den går så här snabbt. 270 uppe nu. Jäklar. Ja, jäklar, vad sorgligt. Vad sorgligt alltså. Nu snackar vi snabbbilar. Det här, nu går den dock att köra, kolla. Jag har inte krockat någonting. Sen Kurt kom och räddade oss har det gått bra. Och det går ändå. Oh my lord, jag tror inte vi ska klara den här kurvan. Det gick att svänga. Det går ändå att svänga och köra. Kolla, där var Kurts kompis. Det här är nice alltså. Vänta, är inte det ett jättebra sätt att få massa bra. Nej, jag skojar. Och få så här skill points på. Jag kommer att göra det så här i Forza 2. Man åker så här så får man så här poäng när man åker nära bilar. Men det kanske inte är svårt, för man kan inte stanna där. Eller går det ens? Vad är det som händer här borta? Det är tåget, vad är det? Kolla, fick vi 2 stjärnor, fick vi nytt personligt bästa? Nej, nästan. 375. 370 var vårt. Okej, vad gör vi nu då? Kan vi gasa rakt över de där eller? Låt mig testa. Woho! Ja, det funkade! Vi rullar fortfarande! Det där gick, mina vänner, det där är legendariskt alltså. Okej, det här är typ den bästa bilen någonsin. Det går inte att köra, men jag säger redan nu, det är den bästa bilen någonsin. Jag vill aldrig ha en annan bil igen alltså. Jag är så nöjd med den här bilen, det är allt man behöver. Nu kommer Rocket Modell. Nu vet jag inte vad vi gör, så vi testar bara. Jag har den, jag tappar den, nu är det kört. Nu vet jag inte vad som händer, vad gör vi? Vad är det som händer? Det är lugnt, jag har under kontroll. In i skogen, vad gör vi här? Vad hände? Vi var för 2 sekunder sedan, var allt bra. Nu är vi fast i träd i skogen med Slenderman. Jäkla skit. Nej, vad? Vart är Kurt? Vi behöver Kurt alltså.
Nej, sluta på riktigt. Okej, okay, oh, that's right. Okej, okay, det var det. Den funkade bra tills... Okej, okay, så den här bilen funkar bra på raksträcka. Men så fort man kommer in i rondell, då är man kör. Tyvärr. Men man ser ju cool ut när man gör i alla fall. Hur som helst, tusen tack för att du kollade på avsnittet. Den här lilla bilen är livsfarlig och jag har aldrig blivit livet rekommenderad om du köper den. Men ifall du vill köpa den och ha fett kul med dina polare, så gör det. Vi ses nästa avsnitt. Ciao!